Kronos här. Det är dags för lite mer spel från Kronosparken. Tänkte bygga vidare på lite mer på den. Så jag tänkte jag ska bygga om i Jetline. Tänkte jag göra med de där om och så blir det mer bättre. Jag tror liksom ändå vill ta bort vilde mus och allting ändå. Sen gör den här gatan bättre. Ta bort den där. Ta bort vilde musen och ta bort den här. För det tänkte jag att bygga om, men bygga om där så det passar. Ta bort ett line med. Samt det där. Fixa det här i ordning också. Vi ska se nu vad jag ska göra. Jag ska göra liksom. Thank you.
det ser tomt ut, men det här är ändå det. Det är snyggt. Coasters. Custom. Thank you.
kan komma bra jämnhöjd där. Det blir rätt.
hoppas att ni klarar det där. Där och kollar. Nu börjar jag mot den längre redan överhuvudtaget. Det gör det. Drögt, men jag är duga. Jag missar inte, men det går ju. Om man kan öka hastigheten på det här så blir det för lite mer kraft. Det där blir bra. Toppen, det där 44.
Och så ska springa, så ska den springa ner och upp där, runt, in där, runt, runt, gör så där och sen så. Det kan bli snyggt. Thank you.
verkligen på honom.
testa sådär. Hörrni, kom i jetline. Tåg.
så många tog vi på över till på över till 3 eller något. Thank you.
Thank you.
Defender.
Så där ni. Får väl typ tur. Sen så ska vi ha... See.
Thank you.
inte särskilt mer typ det här, men det var det här. Thank you.
Okej, ska vi passa på att åka jetline här? Vi gör det.
något ju. Thank you.
det där. Ska köra så här, ska bygga ut så här, så samma sätt som här. Här runt. Det är mycket bra faktiskt. Eller om det där ska fel för så ska vi se om det som förbereder så är det komiskt eller rätt. Vilket är rätt sovat. Här ska jag följa samma stil här sen bort. Det syster här bort. Så säger på återseende, tack för att ni kollade. Tack och hej.